till den här videon. Hallå, det är jag, Adam igen. Idag ska vi göra... Jag var i Japan. Som ni såg. Ja, det var han. Och sen han bloggade också. Jag vet inte om ni ser det här. Ja, det får ni se. Ja. Sen, och sen så... Ja, men då, den kommer vara ut nu när den här. Ja, så bra. Och så har vi wasabi. Okej, vi ska få fram smakerna. Ja. Vi har wasabi. Lite mer vuxen smak i dem och så här. Jag skulle bara säga de här är vuxen smakerna. De här är grönt te, wasabi och romrus. Ja, det är vuxen smak. De har skrivit till YouTube och Facebook och Twitter här. På japanska. Ja, så vad. Vad är det här då? Det här är green tea. Så mycket fin kock det är här. Alltså, det här är wasabi. Nej, det här är de här köpte vi i ett supermarknad, ett vanligt supermarknad. Ja. De här köpte vi på flygplatsen i en vanlig souvenirfär på flygplatsen. Mm. Och den här köpte vi på, det är, vet du, hallonpistage. Hallonpistage, just det. Den här köpte vi på en officiell fin KitKat-affär. Den här köpte vi på en officiell fin KitKat-affär. De här köpte vi på flygplatsen. Och den här köpte vi i en vanlig affär. Alltså, vi ska börja med... Vi börjar med den då. Mm. Vilken är det? Strawberry cheesecake. Okej, jag tar... Ja, vi tar... Ska vi öppna den båda så får alla... Jo, alltså, okej, jordgubbs cheesecake. Ska vi öppna båda? Ja, eller vi... Eller vi kan... Jag kommer inte äta upp hela för jag tycker de är jordgubb. Okej. Så att ni kan dela på ett. Mm. Vi kan byta på mycket. Det luktar jordgubbstegummi. Och det luktar ju svettgas. Och det är såhär... Mm. Och det är jävligt kletigt. Mm. Det är bra. Locka dock. Mm. Smaka jordgubbstegummi. Den var ju god. God, jag skulle inte... Det var inte liksom... Jättegod, det bara, man kan äta det. Men vad är det smakar? Alltså, det var ganska god. Alltså, till exempel, jag har väldigt... Så här, min syn på KitKat är något som man äter på en flygplan. Vi fick sådana på flygplanet, för det var jag som... Såklart. Mm. Mm. Ja, men vadå, det här... Vet du vad en sån här KitKat kostade med några stycken? Är du törre? De var fett goda. Jag gör den här 4 av 5. Man kan göra det på sitt hjemme. 3 av 5. Mm. Det är som nästa. Grönt te. Ja. Jag tror grönt te. Den här har jag testat in tidigare i när jag testade japanskt godis. Så det är de som får testa här ut. Ja. Jag tror att grönt te är gjort på grönsaker. Det är te som är på grönsaker tror jag. Jag skulle inte kunna tänka mig en KitKat med grönsaker i. Liksom, ja, men jag vill inte... Kolla själv. Grön KitKat känns ju helt fel. Vänta, det luktar helt okej. En grön te till på grönsaker. Men pappa sa det. Jag har inte varit Jag kanske inte äter upp hela. Eller, vi hörde det någonstans att det var gjort på grönsaker. Grön te är en sak, det är en massa olika grönsaker. Ja, men det smakar inte så mycket. Men kolla, det är blad här, så det är gjort på någon form av blad. För så här är wasabi. Tycker du om den? Det är vatten på bilden. Ja, vatten. Jag tycker om den. Ja, men det är faktiskt till. Det smakar inte så mycket, den är helt okej. Ja. Men den här färgen är lite motbjudande. Ja. Det får en ganska fin. Okej, jag hämtar typ. Ska vi hämta någon skål så vi kan slänga? Jag lägger den här i så länge. Ja, men jag vet, men vi vill inte ha en sån här halvätta KitKat på bordet. Så vi lägger en skål som vi kan slänga. Jag vet inte om man ska grönsnopa här. Förresten, jag ångrar mig. 4 av 5 på strawberry cheesecake. Ja. Okej. Okay. Ja. Okej, vad gör den här? Jag tar en liten anniversarkopp. Ett är väl typ såhär jätteäckligt. Den här slänger jag med halvätta KitKat. Jag ger den ungefär 2. Och kaffe, vi slänger ett skräp. Den här ger jag 2. Okej, då ger den 3 av 5 nu. Och den här. Den här som jag fruktat mest, det är hallonpistage. Det är ganska god. Smakar inte dessvärre. Smakar bara... Känner inte smakar bara sur. Smakar. Fan äckligt. Nej, det smakar... Smakar man grönt tycker jag fortfarande är den 3. Det var smakar ganska gott. 2 av 5. Smakar, det är fortfarande ganska motbjudande med färg grön och choklad. Men 2 av 5 från mig. Ja, men det är ingen kakao och det är inte vit. Alltså allt där är vit choklad. Det är ingen som är vit choklad. Det är fortfarande väldigt motbjudande med den färgen. Men jag ger den 0. Ja. 2 av
Okej. Ja, och vad går du den här då? Tre. Okej. Eller vänta, vi kan vara här. Två. Nej, det här... Det luktar med dammsugare! Dammsugare! Det luktar dammsugare. Nej, men det är så här fika, såna här gröna. Det gröna dammsugare. Smaka den här då. Det är jättegott. Alla öppnade den igen. Okay, ja. Den smakar dammsugare. Den smakar... Ja, men vet du varför den smakar dammsugare? För det här är rom. Och punch är ju typ släkt med rom. Och dammsugare kallas även punchrulle. De är gjorda på någon sorts punch. Är dammsugare gjorda på någon sorts punch? Ja, men de kallas för punchrulle. Ibland. Okej, men... Punchrulle. Så jag tror att det är därför den smakar dammsugare. Alltså jag tycker att den alltså, smakar helt okej faktiskt. Helt okej förutom rom, jag gillar inte rom. Så. Rom? Det är inte så stark smak. Det här smakade... Vänta lite, jag måste bara kolla något. Dammsugare. 12 år. Mm. Det är 12 stycken i. Ska ni inte äta den här? Den är så jättegod. Den var jättegod. Jag ger den här 3,5. Gillar du smaken av dammsugare? Ja, jag älskar dammsugare. Dammsugare är godaste fika in. Va? Jag... Alltså, dammsugare bättre baksugare. Ja, men de jag pratar om hela tiden. De gröna marsipan... Men jag tror att de är en riktig dammsugare. Ja, men jag tycker att de är lite... Du vet, punchrulle. Marsipan... Nej, men jag var allvarlig med timmen att de lyfte dammsugare damm. Ja, men jag ger den 1,5. Jag tyckte inte det var så god. Men håller inte ni med om det? Det luktar ju sådär... Ja, faktiskt. Grön. Men jag gillar inte dammsugare. Jo, jag älskar det. Det är det bästa. Det finns två synor på det här. Antingen luktar den liksom allvarlig, riktig dammsugare eller punchrulle. Punchrulle, alltså det är det bästa. Okej, vilken är det kvar nu då? Eller vi får se vad vi ger den. Jag är en 1,5 som och chokladboll. Och chokladboll. Vad är du då? Bättre... Jag vet inte, 3,5. Ja, okej. Vad är du då? Vad sa du, Alve? Alve, vad sa du? 2. Okej, nu är det svar. Den här kan vi spara. Smör. Den är jättegod. Okej. Vi lägger dem med den här. Det här kommer att smaka väldigt fett. Jag vet inte om jag vill äta upp det. Va? Smör? Ja. Ja. Men du får inte äta upp. Vi ger över den. Okej, nu smakar vi smör. Smör, men det låter det känns bra. Lite... Alltså, det är tråkigt att det inte är... Ska jag bryta? Jag bryter den här. Det är tråkigt att det inte är... Åh, oh, men det luktar som... Skämtar du? Som, vad heter det? Popcorn på bimbusen. Popcorn på bimbusen. Ja. Men vad heter det? Vad... Alltså, det kändes ju som att det här... Jag trodde det här skulle vara brun choklad. Och då kändes det som att det skulle smaka som när man har smör på Nutella. Ja, har ni... Nej, jag vet inte. Bimbusen, popcorn. Men ni har... Kolla, jag smör på popcorn. Det smakar exakt popcorn. Oh, fan, det här räcker jag sig hittills. Har vi goda? Smörpopcorn. Bimbusen smörpopcorn. Jo. Det är inte rom. Den är jättegod. Det smakar dammsugt punchrulle. Ja. Men har ni när ni äter Nutella mackor, har ni smör på det också? Nej. Nej, jag har smör på. Jag skämtar inte, jag blir på riktigt spyfärdig av den här. Ja, jag vet, det är fett äckligt. Men det var så... När ni äter Nutella mackor, har ni smör på det? Jag har det, för om man har någonting... Så Nutella är jättesött. Så när man har något jättesött, då måste man ha något salt också. Smör är ju salt. Så då blir det jättegott. Men sött och salt är ju alltså, jättegott. Så då tänkte jag att om det här skulle vara riktig choklad och skulle det vara smör i, det skulle smaka som en Nutella-macka utan bröd. Men jag ger den 0,5. Ja, 0,5. 0 också. Alltså, det var fett dissad. Ja, vad sa vi då? Eller? Finns den här? Nu är det en kvar! Vad sa vi? Vad sa vi? Vi tar en kvar. Antar att den är asäcklig. Nej, det är två kvar. Det är jordgubbsirap också. Oj, jag har jordgubbsirap. Ja, den ser jag fram emot. Den slutar vi då. Den kommer på en klar femma. Men vi börjar med vad sa vi? Ja. Ja, men hand upp den. Vi kommer ändå bara äta. Ja. Jag kommer äta den helt. Den här blir svårare. Jag är... Så. Alltså, ingen har riktig choklad. Sådär. Sådär. Det är bara typ sten. Jag kommer inte äta upp. Okej, jag kommer äta hela den här nu. Challenge. Alltså det är inte direkt äckligt. Eller jo, det är jätteäckligt. Men det är inte starkt. Jag åt en halv. Kemikalier. Kemikalier äter över min kropp. Det smakar, vad sa vi? Jo, men det är skitäckligt. Och det är skitäckligt. Det smakar banan. Jag måste dricka vatten. Nej, jag svalde den. Är det för starkt?
Nej, men det smakar ju kemikalier. Ja, kan du hämta vattenglas till mig? Ja, jag åt ändå en hel bit. Jag åt ändå en hel bit. Eller halv, sådär. Alltså det här är sådana här grejer man inte vill komma ihåg. Adam. Åh, fy fan. Tack Frank. For your nice deeds. Den här små kvarsen var det. Vi åt vad sa vi i måndag, så ja, jag kommer ihåg. Åh, på sushi då, eller? Ja. Mm. Jag hatar sushi. Och jag älskar sushi. Jag gillar sushi. Du visste att jag hatar sushi. Jag gillar sushi. Jag, men ändå. Nej, jag har inte fyllt. Så, vad är det för en limma tentoklad som inte fyller? Jag vill ha en rosen. Vad snäll du. Nu får ni säga någonting till, för annars är det liksom... Ja! Vad kallar man en gravid... en gravid... vänta, vad... Ursäkta, jag ska bara... En gravid kamel. Ja, den ska ni svara på kommentaren. Vad är det för båta? Tack Karin. Karin. Men under tiden. Du kör med viss roulette. Okej, du är fram tillbaka så. Där kör vi. Så där. Måste bara kolla sätta bort den där wasabi-smaken eller kemikaliesmaken imorgon. Okej. Vänta, syns jag? Ja. Ja, du syns. Men det känns som att du inte ser mig tyvärr. Ja, jag vet, men det gör det. Eller jag vet det. Nej, du har varit närskrava. Du har det. Man ser till och med fönstret där. Typ. Man ser en halva fönstret. Det där fönstret? Ja. Kolla själv. Vad fan, hur kan du se så där? Kolla själv. Ja, men jag tror det. Ja, men den är jättestor lins. Den är större linsen. Mm, men då blir det den som alla ser fram emot. Jag ser fram emot så mycket. Här, men han har stängt ut massa. Ja, det var Adam. Okej. Nu är det alltså sirap och jordgubb. Oh, rosa. Inte så naturligt. Jag tycker inte om något bär alls. Men jag tycker om den här då. Den här smakar ju exakt. Nej. Förutom den där stinkande mögelslukten. Och smaken. Ge den 5 av 5. Jag skulle kunna äta det här på plan. Det var jag utgår ifrån. Den här var god. Och smakar exakt som den här. Fortfarande föredrar jag vanlig KitKat framför den här. Så jag ger den 4,5 av 5. För jag älskar KitKat så liksom, ja. Men eftersom att jag utgår från en första plan så är det inte... 5 utav 5. Nej, den smakar exakt som den här. Då ger jag väl den 4 av 5 då, exakt som den här, för den smakar exakt samma. Men bra då! Ja. Har vi missat någon? Ja, jag kör Bean Boozled med de här. Nej, jag hatar Bean Boozled. Jag vet, jag hatar också Bean Boozled. Nej, det var klipp när jag kör Bean Boozled med första video på hela kanalen. Ja, just det. Nu kör vi! Ja, det var Frank sa. Hej då! Vet ni om att jag har en kanal som heter Lemmy? Med min kompis Leon och Åke. Den har ungefär... Har du en kompis som heter Leon och Åke? Ja, det har jag. Gå in och checka den. Lämna YT. Ja. Hejdå. Hejdå! Ja, hejdå! Vänta, vad är det här för smak? Spagotti! Vad är det här för smak? Jag kan faktiskt kolla på det. Det vill jag inte ta. Jag kollar om den hur mycket sams den har. Spagotti!